Sandra skriver så här: jag är 17 år och inte alls intresserad av sex. Jag har aldrig fantiserat om det och jag tycker inte om att onanera. Är det här ovanligt? Nej, faktiskt inte. För det finns ju alla möjliga slags sexualiteter. Och det finns egentligen ingen normal genomsnittlig sexualitet. Utan en del är inte intresserade, andra är liksom väldigt intresserade. Och så finns det mitt emellan intressen. Så att, men idag så blir det ju lätt så att man kanske upplever sig själv som udda om man faktiskt inte har ett sexuellt intresse. Och det finns ju även asexuella personer som inte alls är intresserade av sex överhuvudtaget. Och de kan ju fortfarande ha relationer med människor och nära band och allting, men man vill bara helt enkelt inte ha sex. Men pratar man bara om samlag då, alltså självaste liksom, alltså, eller snackar vi om all typ av sexuell beröring? Nej, det är ju det som är, jag träffade en man i USA faktiskt som var asexuell. Och det blir inte alls så säkert att hon kände så. Det kan ju vara att hon inte är intresserad just nu eller hon kanske kommer bli det längre fram och vad som helst är okej. Men just med asexuell så är det är ju, de uppfattar ju att det är jobbigt för att de har press på att det, även hur vi är mot varann så här så finns det vi har ju liksom dynamik emellan oss, vi förhåller oss till varann mellan kön och vad man tänder på just med så här dynamik och så. Så för de tycker det är jobbigt att världen är ju sexuell för, nästan. Ja, eller den i alla fall så att man på något sätt ändå ska röra vid varandra, kanske ha någon slags intimitet. Nu framkommer inte det där om det är själva liksom bara sexualiteten eller om hon överhuvudtaget inte vill ha kroppskontakt. Men det finns ju sådana, alltså på skalan finns det ju även de som överhuvudtaget inte vill ha kroppskontakt. Hon kanske vill ha liksom närhet och kramas och lite så. Men det är absolut inte ovanligt. Nej, det är inte ovanligt. Men också bara 17 år skulle jag vilja säga. Hon kan ju också mogna sent. Så att det är inte alls så att det här kommer vara så för alltid.